Alldeles strax ska vi göra en unboxing utav Teltonika Rut M11. Men innan vi öppnar så måste vi bara passa på att njuta utav den här fantastiska materialet wellpapp. Den är brun, den är stilren och den är robust. Man kan ju nästan tro att Teltonika anlitat en världsledande förpackningsdesigner när man tagit fram den här perfekta förpackningen för routern. Nej, seriöst. Låt oss öppna upp och se vad som verkligen är spännande. För det är inte utsidan av den här förpackningen, tvärtom. Men det som ryms på insidan är superspännande. Häng med! Idag ska vi packa upp Teltonika Rut M11 och det är en robust 4G-router med kraftfull LTE Cat 6-uppkoppling. Förpackningen, ja men den är kompakt och enkel och den gör sitt jobb för att skydda routern när den är på väg till dig när du väl har beställt den. Men om vi börjar med att öppna upp förpackningen så hittar vi, ja, först och främst då en nätverkskabel. Vi hittar ett nätaggregat, vi hittar en GPS-antenn. Och så hittar vi två stycken wifi-antenner och två stycken 4G-antenner. En lite praktisk förpackning med en simnål och olika typer av simadapter för att anpassa simkortet till rätt storlek som funkar i routern. En quick start guide för dig med skarp syn och inrymd i ännu mer wellpapp. En Teltonika Rut M11-router. M11, den påminner ganska mycket, tycker jag i alla fall, om en router som heter X11. Och det här finns ju då en hel serie från Teltonika med M09, M08, M10 och M11. Och väldigt lika X08, X09, X10 och X11. Så om vi då tar M11 och jämför den med en X12. Jag hade ingen X11 här, så sorry for that. Men en X11 och en M11, de är alltså, ja, ganska lika stora. De är, man kan ju se, lika djupa, lika höga. Och ja, nu är det här fel modeller, men de är också ganska lika på den sidan. Så varför ska man då välja M11 överhuvudtaget, kan man undra. Ja, men M11, den är fortfarande en robust router i en tålig aluminiumkapsling. Och IP30-klassad precis som X11. Så den är tillräckligt hållbar för de flesta installationsmiljöer. Okej, vad finns det mer att säga då utöver att den här har stöd för LTE Cat 6 och den har wifi? Jo, men den har 4 stycken gigabit Ethernet-portar. Och sen har den då Wi-Fi 5 för snabb trådlös anslutning. SIM-kortsplatser, 2 stycken. Det står 2G, 3G, 4G på SIM-kortslottarna. Och eftersom 2 av de här teknikerna är obsoleta så är det här alltså en router för 4G. Du kan se signalstyrkan med lyxiga 5 lysdioder på fronten här. Och skulle du vara mer intresserad än så av signalstyrkan, så då loggar du in i routern på distans eller lokalt och kollar signalstyrkan i admin-gränssnittet. Vi har en spänningsmatningskontakt med 4 poler och 2 av de här är då en IO-port, det vill säga du kan övervaka eller styra någonting via den porten. Indikation på wifi om du kör på 2,4 eller 5 GHz. På andra sidan så hade vi 2 stycken mobilnätsantenner. Vi hade wifi, GPS och dessutom en USB-port för att ansluta, ja, USB-saker helt enkelt. När det gäller prestanda så levererar Rut M11 på alla fronter. Den har då en dubbelkärnig 880 MHz MediaTek-processor. Den har upp till 300 megabit per sekund i nedladdning och den funkar perfekt i applikationer där hastigheten är viktig. Den kan hantera extrema temperaturer från minus 40 till plus 75 och det här gör den lämplig både för utomhusbruk men också bruk i till exempel industriella miljöer där det kan vara höga temperaturer eller låga temperaturer. Robust aluminiumkapsling IP30. Vi har touchat den jeppade frågan, är det X11 eller M11 man ska välja? X11 om du behöver Bluetooth Low Energy, annars så kan du välja vilken som.
M11 den har en dubbelkärnig processor och X11 en fyrkärnig processor. Extra processorkraft med andra ord hos X11 som kanske gör den lite mer lämpad för högre krav på prestanda. Ska du ha Bluetooth Low Energy som sagt, då ska du inte välja M11. Och vill du ha en router som har bra prestanda till kanske lite lägre pris än X11, ja, men då kan M11 vara ett bra alternativ. Så det här är lite en dragkamp mellan olika typer av prioriteringar. Jag kan inte säga äpple eller päron, utan du måste göra ett val. Den här routern är perfekt för företag som behöver en router som funkar för industriella användare som kan leverera prestanda år ut och år in, oavsett nästan hur du installerar den. Den här routern är perfekt som primär eller sekundär anslutning i kritiska miljöer som industriella sammanhang, olika typer av skada sammanhang eller andra typer av nätverksmiljöer. Så nu står du alltså i läget att du ska fundera över om du ska beställa en M11 eller om du behöver mer info. Vill du beställa, då går du in på vår hemsida www.induo.com och beställer en router där. Den kommer till dig inom kort i en wellpapplåda. Om du behöver lite mer info, diskutera mera eller kanske fundera över ett större behov för ett större projekt, ja, men då går du in på vår hemsida och bokar ett möte med någon av våra experter. Vill du bara ställa en kort enkel fråga, behöver ett snabbt svar, då går in på hemsidan och chattar med vår kundtjänst som finns där när vi har öppet. Tack så jättemycket för att du tog dig hela vägen till slutet av den här videon. Och du vet väl att du kan prenumerera på flera av våra videos på YouTube. Du kan också gärna hänga med oss på LinkedIn för tips och råd om inte bara Teltonikas routrar, routrar i allmänhet, utan om det mesta som rör olika typer av uppkopplade enheter. Tack så mycket. Ha en fin dag. Hej.